Välkomna tillbaka efter rasten. Det vi ska göra nu är att vi ska titta på lite mera saker med ER-modellering. Vi har ju lärt oss egentligen hur man ritar ER-diagram nu. Och då ska vi titta på några olika sätt att lösa några datamodelleringsproblem. Och det första vi ska prata om, det är något som kallas objektifiering av sambandstyper. Objektifiering brukar man väl kalla, säga är någonting dåligt för det mesta om man pratar om människor. Men när det gäller sambandstyper kan det vara någonting bra. Objektifiering, alltså man gör objekt av saker. Eller i vårt fall menar vi entitetstyper, men menar entitetstyper. Entitetstypifiering skulle bli ett så konstigt ord. Så vi säger objektifiering av sambandstyper skulle vi säga. Om vi har vårat exempel med personer som bor i hus. Här har vi personer, här har vi hus. Bor i. Vi sa att varje person kan bo i ett hus och i varje hus kan det bo flera personer. Och vi kan även säga att varje person måste bo i ett hus. Det betyder inte att vi åker runt och plockar upp alla hemlösa och tvingar in dem. Eller det skulle kunna betyda det, men förmodligen betyder det bara att ja, i den här databasen tar vi bara med de som faktiskt bor i hus. Om vi nu är intresserade av själva boendet här, vi kan till exempel ha inflyttningsår. Och vi kan ha andra saker som hör ihop med själva boendet, hur man upplever sitt boende och vad det är eller vad kan vara. Ja, varje person bor bara i ett hus, vi skulle kunna sätta det på personer, men personens inflyttningsår, ja, det känns ju som att det hör ihop med boende snarare. Om man betraktar som boendet som en så viktig sak att man vill lagra mycket information om det, eller överhuvudtaget betraktar det som en sak i sig, då kan man göra en entitetstyp av själva boendet. Så istället för att rita sådär, så ritar jag på det här viset. Person, boende och hus. Ett boende har ju ett inflyttningsår, precis som förut. Och det hör ju ihop med en person och ett hus. Så ett boende, vem är det som bor där? Ja. Och var sker detta boende? Så när jag bor i ett hus så är det ett boende där jag bor i ett visst hus. Det här med många till ett och många till många och allt det här. Det som man ibland kallar för kardinalitetsförhållanden. Kardinalitet är ju hur många det är. Kardinalitetsförhållandena. Ett till ett eller många till många. Hur är det med husen här? Ett boende sker i hur många hus? Sorry. Ett boende sker i hur många hus? Ja, låter det. Bor flera, vad sa du? Eller ja, ett boende. Ja, entitetstypen att boende. Var sker det? Ja, förmodligen ett hus. Hur många boenden kan vi ha i varje hus? Många. Vad sa du? Många. Många, ja visst, för att flera personer kan bo i samma hus. Så att om ett boende är att en person bor i ett hus, ja, då sker ju boendet förstås i ett enda hus. Och i det där huset kan det förekomma flera boenden. När vi tittar på fullständigt deltagande. Måste ett hus ha ett boende? Nej. Nej, vi ritade ju tomma hus. Måste ett boende ske i ett hus? Ja. Ja, det verkar ju rimligt. För att det skulle vara konstigt att säga att den här personen är hemlös och hans boende sker i inget hus. Det går ju att tänka sig saker, men förmodligen, om jag ska översätta det här, att varje bosamband där att en person bor i ett hus ska bli en sån här boendeentitet, och då är det förmodligen så att boendet sker i ett enda hus.
När det gäller vem-sidan här. Många till ett, ett till många eller vad? Ett av många kanske. Om jag börjar med den här sidan. Hur många personer är det som varje boende gäller? Ja, jag skulle säga att man kan visserligen tänka sig att vi har flera personer som bor tillsammans. Då är det ett boende med flera personer. Men om vi utgår från det här och säger att ett bor i samband. Även om det är flera personer som bor i samma hus, så är ett bor i samband att en person bor i ett hus. Då blir det ju så att då är det en person här som bor, som gör boendet. Den här sidan då. Varje person har hur många boenden? Många. Hur många hus kan man bo i? Ett. Så att då är det ju varje person kan bara ha ett boende. Så att den här ettan här, att varje person bor i ett hus, den hamnar här. Att varje person har bara ett boende. Det blir lite, men jag tänker så här, till exempel vi som studenter, vi är inte från kanske Örebro och sånt. Då har ni ju liksom ett boende hemma, hemma så att säga, och ja, ett boende hemma. I Örebro. Men nu gjorde vi så att nu får ni bara bo på ett ställe, ni får bestämma er för var ni bor. Ja, så att man kan vara folkbokförd på ett ställe. Ja, det kan man. Man kan ju se det som folkbokföring också. Man kan ju kan man inte vara folkbokförd i en postbox också? Jag tror det. Då är det liksom... Det bor ju inte där då. Men boendet i alla fall. Nu tänker man så att man bor i ett hus. Den här... Var finns den någonstans? Ja, det är ju bara ett än, så att det måste ju vara den där. Varje hus kan innehålla flera personer som bor där. Det vill säga varje hus kan... Där kan det förekomma flera boende saker. Och då ser vi alltså att det går att rita samma värld på flera olika sätt. Och att göra en entitetstyp av en sambandstyp kan vara praktiskt. Gör om en entitets... Nej, vad säger jag? Tvärtom. Gör om en sambandstyp. Till en så. Det kan vara praktiskt. Vi kommer att se ett fall till där det blir ännu mer praktiskt. Och förresten, kom ihåg nu att det heter entitetstyp, inte identitetstyp. Det är alltid någon som skriver fel på det sen på labbarna och på tentan. Men identitet är en helt annan sak än entitet. Okej. Och som sagt då, orsaken är ju att man tycker att ett boende i sig, alltså själva det faktum att en person bor i ett hus, är en så viktig sak att vi vill lagra den. Vi vill betrakta den som en egen sak. Det är inte bara så att det råkar vara så att personerna är hopkopplade med huset, utan det är själva boendefaktumet är viktigt. Alltså, du går igenom det där ett eller ett. Vad sa du? Ett eller ett. Det där alltså med personerna som bor där. Om det hade varit ett eller ett? Ja, hur fick du ett eller ett? Du menar den där? Ja. Är det där? Jo, här har jag sagt varje person bor i ett hus. Och i ett hus kan det bo många personer. Då är det ju så att det faktum att en person bor i ett visst hus, ja, det gäller ju bara en enda person. Och varje person kan bara bo i ett hus. Och varje person kan bara ha ett enda boendefaktum. Så att på den sidan blir det 1-1 för att, ja, de här två ettorna, de kommer sig av att varje sånt här bor i samband gäller att en person bor i ett hus. Och då gäller ju då ett sånt boende när vi gör en entitetstyp av det. Då gäller ju ett sånt boende en person och ett hus. Så de två ettorna kommer sig av att det vi objektifierar är det faktum att en person bor i ett hus. Sen den där ettan, det är ju då för att varje person bor i ett enda hus.
Var det en begriplig förklaring? Men om det är varje person borde vad sa du? Skulle innehålla bara en person. Vad sa du för något? Om varje människa ska bo på ett hus, så varje hus skulle innehålla bara en människa. Nej. Varje hus kan innehålla många människor. Och det ser man ju här nere på att i varje hus kan det finnas flera sådana här boende faktum att en viss person bor i huset. Men det är mellan ett boende faktum som säger att en person bor i ett visst hus och den person. Sen här borta har vi ju det här ämnet som står för att i varje hus kan det finnas flera personer. Vad är det något? Jag tänkte så att kan man också skriva istället på vem och var? Typ är och lever. Det är typ frågetecken som gör så att man blir... Nej, utan det här frågetecknen, det är ju en hel vetenskap, eller kanske snarare en konst, att göra e-diagram och göra dem läsbara så att, och hitta på lämpliga saker att skriva. Så att man skulle kunna säga att personen har ett boende och boendet sker i hus. Så skulle man kunna rita också. Det är bra om man kan göra e-diagrammet så att det går att läsa det från vänster till höger. Eller kanske uppifrån och ner. Person bor i hus. Person har boende. Boende sker i hus. Så. Men det kan vara ganska svårt. Ofta får man, när man har gjort det i diagrammet, får man rita om det en gång. För att det blev inte så snyggt och läsbart första gången. Var det tydligare? Ja. Okej. En annan sak som, förutom att det ska bli tydligare och mer som man tänker då, till att vilja göra objektifiering av sambandstyper, det är att man vill kunna ha flera likadana samband mellan samma saker. Ta till exempel att personer är medborgare i länder. Medborgare i land. Och det är ett många till många samband. För man kan ha dubbelt medborgarskap. Man kan vara medborgare i USA och Sverige till exempel. Eller Norge. Jag tror inte Norge och Sverige. Jag tror de har något avtal om att man bara kan vara medlem i, eller medborgare i ett land. Men här har vi några personer. Och här har vi några länder. Här är Sverige. Och här är Norge. Och här är Finland. Ja, typ. Jag kan vara medborgare i Sverige. Den personen kan vara medborgare i Sverige och tydligen i något annat land. Däremot så blir det konstigt om man säger ja, jag är medborgare i Sverige två gånger. Vad skulle det ens betyda? Identitet. Ja. Kanske, jag är spion. Jag är norsk spion. Jag tänkte mig då att man bara var en identitet. Ja, det där blir konstigt. Däremot om man har en annan sak här. Låt oss säga att personer ser film. Ja, det är ju ett många till många förhållande. Jag kan se samma film som flera andra och jag kan se flera olika filmer. Däremot kan jag ju se samma film två gånger. Jag kanske vill sätta betyg på filmen här. Hur bra tyckte jag att filmen var? Ja, den får en femma. Och sen ett år senare så har jag mognat lite och ser den här filmen. Och då var den inte alls lika bra tyckte jag. Så då får den ett annat betyg. Här vill jag ju ha flera olika sersamband mellan samma person och film. Och det går inte om jag ritat så här. Det här är mer den här medborgarskapsvarianten. Att antingen så är man medborgare i Norge eller inte. Man kan inte vara det två gånger. Så att här blir det samma sak. Att jag kan bara se varje film en gång enligt det här. Så att det här är mer att jag har sett filmen. Sen kan jag ha sett den flera gånger. Vill jag göra så att jag kan se samma film flera gånger? Ja, då måste jag göra någonting i den här stilen. Att film
person och sen någon form av filmtittning eller vad jag ska kalla det, att det faktum att jag har sett filmen en gång. Och då blir det så att varje sån här filmtittning görs av en person. För att jag vill ju ta liksom det här sambandet att den personen är medborgare i det landet, eller i det här fallet den personen har sett den filmen. Så att varje filmtittning hör ihop med en person. Varje person kan ha... Nu vänder jag på det här, men det spelar ingen roll. Varje person kan ha sett flera filmer, så här, gjort flera filmtittningar. På den här sidan så här, eller, det blir lite förvirrande. Jag tror jag ändrar i diagrammet och skriver person och film. Det blir konstigt när man tittar på anteckningarna sen. Det har bytt plats. Varför har det gjort det, undrar man. Nej, det spelar ingen roll. Och det blir samma sak på den här sidan. Det vill säga, det blir ju många till ett här. Eftersom... som vi sa förut då, varje filmtittning gäller en person, men varje person kan ha gjort många filmtittningar. Varje filmtittning gäller nu en film, och varje film kan ha varit föremål för många filmtittningar. Skillnaden nu jämfört med den bilden här ovanför, det är att varje varje person kan ha gjort flera filmtittningar av samma film. För att här så har jag en filmtittning och den gäller en film och en person. Då kan det vara flera filmtittningar som hör ihop med mig och som hör ihop med samma film. Så då kan jag sätta till exempel datum, den dag jag såg filmen och betyg hur bra jag tyckte den filmen var. Den gången jag såg. Så två orsaker till objektifiering av sammanstyper. Dels att det ska bli tydligare och mer som man tänker sig det hela i just det fallet. Och för att kunna göra flera instanser av samma koppling mellan samma, eller flera instanser av kopplingen mellan samma två saker. Okej? Okay. Nästa sak vi ska titta på då, det är flervägssamband. För alla sambandstyper vi har tittat på hittills har ju varit mellan två entitetstyper. Person kopplad till land, person kopplad till film, eller även tillbaka till samma entitetstyp. När vi hade personer som var vänner med sig själv. Men varje sambandstyp hade ju två sådana här streck till entitetstyp. Och nu ska vi se att man kan koppla ihop fler entitetstyper än bara två. Men först så där. Säg att vi går och ser film på bio. Så det är fortfarande personer som går och ser filmer. Ett visst datum och betyg och kanske ger betyg. Men vi är också intresserade av på vilken biograf man har sett filmen. För det kan ju vara så här att jag går och tittar på Filmstaden 1 och så ser jag Terminator 2 är ju alltid den bästa filmen och sånt. Det är den jag ser och det är stor duk och fantastisk ljudanläggning. Och där tyckte jag den var jättebra. Sen en vecka senare så vill jag se filmen en gång till och så är det Filmstaden 33 och det är en riktigt liten skrubb någonstans med liten duk och en högtalare. Och där var det inte alls lika häftigt att se den filmen. Så att jag är inte bara intresserad av vilken film, vilken person har sett, utan biografen också. Och då kan man få ett sånt här trevägssamband. Film. Eller vänta. Hade vi inte personer såg film, var det inte så? Då gör vi så här. Person ser film på
en viss biograf. På det viset. Och nu så blir det svårt. Bara en sån sak som här som att vad ska man skriva här för någonting? Ja, det här verkar ju vara någon sorts många till många till många samband. Att jag kan se samma film på olika biografer. Jag kan, varje film kan ses på många biografer av många personer. Ja, ska man försöka rita upp det här någonting i stil med, då har vi ett antal personer. Vi har ett antal biografer här nere. Jag ritar dem som hus här, men ni får tänka er biosalongen här då. Och så har vi filmer som jag får rita som någon sån här gamla filmrullar då. Jag vet inte riktigt hur man ska rita filmer här, men det får bli på det viset. Och då kan det ju vara så att, ja, den här personen har sett den filmen på den biografen. Samma person har sett samma film på en annan biograf. Den filmen kan förstås ses av den personen på den biografen. Och en och samma person kan ha sett flera olika filmer på olika biografer. Det blir ju alla kombinationer som går att göra här. Så att jag ritar det så många till många till många. Men jag har två problem. Dels så blir det lite virrigt det här med många till många till många. Det är, i alla fall med den här notationen så är det lite svårt att ange det här med många till många till många. Och samma problem som vi hade med medborgarskap i Norge till skillnad från filmer som man har sett. Jag kan inte med den lösningen se på samma person som sett samma film på samma biograf två gånger. Så här kan det vara bra att göra sån här objektifiering av sammanstyrning. Det vill säga, jag inför någonting som vi kan kalla för filmtittning. Som är det faktum att en viss person har sett en viss film på en viss biograf. Och sen får man då koppla ihop den med personer, filmer och biografer, precis som förut. Och om vi hade lite egenskaper på filmtittning, till exempel datum, och vilket betyg jag gav just den filmen vid det tillfället på den bion. Ja, då får vi ju göra hopkopplingar här. En filmtittning var då att en viss person sett en viss film på en viss biograf. Så då blir det ett antal sådana här fullständiga deltaganden till en person och till de andra också. Att jag har fullständigt deltagande till en film. Vart landet den här? Och jag har fullständigt deltagande till en biograf på det här viset. För varje filmtittning gäller en person. Det kan inte vara ingen person, det kan inte vara flera personer. En biograf och en film. Och på den andra sidan här då. Hur många filmtittningar kan en person göra? En. Eller? Om det är en snapshot-databas så är det förmodligen så att jag ser en film just nu. Men jag vill ju ha datum och betyg, så att det här blir ju en historisk databas. Här vill jag lagra alla filmer som jag har sett. Så att jag kan se att jag förra veckan såg den filmen, den här veckan såg den filmen och så vidare. Så jag skulle säga många. För annars så kan ju bara varje person bara ha gått på bio en enda gång. Och det blir konstigt. Hur är det med filmer då? Vad ska det stå där? Ja, många. För att det är ju inte så att nu har Lotta Karlsson sett... Vill du vi ska skilja på dig och säga en som Niklas eller så? Det kan vara så att du uppfattar att vi säger ett istället för... Ja, ja. Vi får säga ett respektive Niklas. Så är man tydlig. Eller ett och många kan man ju säga också. Fast många är ju också lite förvirrande. För då kan man tro att varje film måste ha visats många gånger. Det är ju inte sant. Det här betyder ju bara att varje film kan visas noll, en eller flera gånger. Ja. Kan man inte säga så att mer än noll?
Mer än noll. Ja, mer än noll är ju fullständigt deltagande här. Så den där ettan säger ju att om det är så att varje film måste ha visats minst en gång, då har vi fullständigt deltagande där också. Om varje film måste ha visats minst en gång. Men om inte annat så blir det lite svårt att lägga in data i databasen, för jag kan inte lägga in filmen innan det finns en filmtittning för den här filmen, och jag kan inte lägga in filmtittningen förrän filmen finns. Så det är lite opraktiskt att ha fullständigt deltagande på bägge sidor. Men det går ju alltså också. Och den sista biografen här då. Hur många filmtittningar kan ske på en biograf? Ja, många förstås, för att det är inte så att en person tittar på en film och sen slänger man den biografen. Man kunde kanske tänkt sig att vi skulle gjort någon sorts svag entitetstyp av det här, men nej, det blir konstigt, utan vi tänker oss att det här, varje filmtittning, vi ger den ett nummer. Nu har jag inte ritat ut det, och det behöver man egentligen inte göra då, men det kommer ju sen bli att man lagrar det här i databasen, så kommer man ha någon form av unik identifierare för varje filmtittning. Ni vet att jobbar man med objektorientering, om ni har hunnit med det, så där så får varje objekt man skapar i sitt program eller sin databas får en unik identifierare automatiskt. Man behöver inte lägga på några nummer som man måste göra i relationsdatabasen med tabeller. Då måste man skapa sin nyckel själv. Det är inget fel att rita ut det där, och det är inget fel att missa det heller. Utan, kan man inte se liksom kombinationerna av olika sakerna som en... Ja, i det här fallet blir det ju så att personen, filmen och biografen, vet man de tre, då har man liksom unikt identifierat filmtittningen. Men vi ska ju kunna ha samma person se samma film på samma biograf flera gånger, så då räcker det inte. Då får man lägga till datumet, och då skulle det bli en sorts svag entitetstyp med tre identifierande samband och en svag nyckel som består av datum. Och går jag se samma film sen efteråt, så måste jag egentligen ha tiden också då. Så, ja, om inte annat så är det mer praktiskt att göra på det här viset. Okej. Okay. Låt oss ta ett annat exempel. När jag kollar på det, jag tänker mest på YouTube. Ja. Alltså, istället för biograf, det är till device. Antingen TV eller dator eller mobil. Det var ju helt riktigt. Jag kan ju se samma YouTube-film många gånger. Jag kan titta på den på datorn, och jag kan titta på den på telefonen. Och det är helt olika upplevelser. Och YouTube håller ju verkligen reda på alla gånger man har tittat på det. Jag antar att de håller reda på vilket device man har tittat på också, skulle jag gissa. Vi tar ett annat exempel. Nu tar vi, blir det lite enklare här än dessa komplicerade sambandsgrupper och så. Jag tror det är en gammal tentauppgift. Vi har havet här. Och i havet har vi ett antal fiskar. Så har vi båtar. Och en del av de här är fiskebåtar då, som med sina nät fångar fiskar. På det här viset. Tyvärr för fiskebåtarna så är en del fiskar väldigt stora. Oj, yeah. Och lyckas sänka en del av båtarna. Så nu ska vi göra en databas för det här. Och vad är det vi har i databasen? Om vi börjar med entitetstyperna. Vad är det för saker som finns? Fisk. Fisk. Och båt. Och vi har väl inga egenskaper särskilt här, men vi kan ju tänka sig att varje fisk får ett nummer.
Vi ritar en streckkod på varje fisk så att vi kan skanna dem. Varje båt har ett namn och så bestämmer vi att namnen måste vara unika. Ni får inte ha två fiskar eller två båtar med samma namn. Så jag får inte döpa min båt till Titanic. Vill man nog inte. Vad har det för samband då? Befinner sig i havet. Ja, det gör väl alla. Och vi har ingen entitetstyp hav här, utan de enda vi har än så länge i alla fall. Vi skulle kunna ha... Vad sa du? De fångar varandra. De fångar varandra. Jag skulle vilja skilja på det här. Båtarna fångar fiskar. Så att... vi har en sambandstyp och då får det bli fångas av båtar. Hur många båtar kan en fisk fångas av? Ja, förmodligen, för att har man väl blivit fångad som fisk så då är det kört sen. Så att... har vi något fullständigt deltagande? En fisk måste väl fångas av båt? Ja, men den fisken då? Den har inte blivit fångad än. Måste en båt lyckas fånga en fisk? Nej, det är inte heller så. Liksom. Det är, många båtar är inte ens fiskebåtar. Fiskar kan inte fånga. Fast fisken kan skada både båten. Ja. Då har vi nästa sambandstyp. Fisken... vi säger att den sänker båt. Fisken sänker båt. Då har vi två sambandstyper. Fiskarna fångas av båtar och fiskarna sänker båtar. Vi kommer inte riktigt färdigt med det här. Varje fisk fångas av högst en båt. Och varje båt kan fånga hur många fiskar? Massor. Varje båt sänks av fiskar. Av hur många fiskar kan en båt sänkas? Just det här tittar. I det här scenariot en när båten väl har blivit sänkt, då är den sänkt. Så varje båt sänks av en fisk. Kan varje fisk sänka flera båtar? Ja. Kanske. Det beror ju lite på det. Man kan ju tänka sig att när fisken väl har lyckats svälja en båt så dör den för att det var så hårt smält med båten. Men låt oss säga många. Kan man se det som att en båt kör över en till en bar och sen sjunker båten eller? Nej, båten sitter i fisken och skulle vara ingen fisk. Vi kan ju räkna valar som fiskare för det här, för databasens definition. Hur skiljer man då för liksom fisk och båt där man sänker? Då kan ju en båt sänka fisk. Båt sänker fisk. Båten sänker fisk. Fisken funkar. Ja, vi har inte mer, i databasen har vi inte med att båten kan sänka fisken. Att den liksom kör över fisken och så funkar fisken. Då är meningen att skriva en kommentar om det finns ett fisk. Om det är någonting som är oklart så måste man ju skriva ditt kommentar. Att, men det är ju riktigt, så fort det är någonting oklart och i det här fallet så, en sak som man skulle kunna prata om här, det är ju, är det här en snapshot-databas eller en historisk databas? Ska jag lagra alla fiskar som har blivit fångade av varje båt? Eller är det liksom de som just nu håller på, i det här fallet är det ju bara den här fisken som håller på att bli fångad just nu? Det är ju en sån här sak som inte framgår av ER-diagrammet, utan det måste man skriva kommentarer på. Kan man då skilja på typ, man kanske inte vill bokföra varandra fisk man fångat, men man kanske vill bokföra om alla båtar som fångas av, eller sänks av fisken. Ja. Det kanske är praktiskt att föra data på. Mm. I den här databasen så är ju liksom alla fiskare med ett eget nummer. Ja. Sen på riktigt så skulle det kanske bli lite konstigt. Då skulle man ju behöva skilja på där, de fall där fisken verkligen är
en, det är viktigt att den individen har blivit fångad. Liksom, fångar man Moby Dick eller fångar man den första kvastfeningen eller vad det nu kan vara för någonting. Men fångar jag 1 miljon strömmingar så ja, då kanske jag bara har någon sorts antal här som jag har fångat som inte har med dem. Då har jag liksom dels fiskar som lagas i databasen som enskilda fiskar och dels har jag någon sorts allmänt antal med andra fiskar som jag har fångat. Så. Är vi klara? Ja, vi kan ju hitta på fler. Båtarna kan ju krocka med varandra. Liksom här har vi en båt och så krockar den med den båten. Så och sen båt så sänker sig själv? Och en båt kan sänka sig själv. Liksom de borrar hål i botten. Det går ju att ha mer saker i databasen. Krockar. En krock mellan två båtar på det här viset. Och om det är så att när de väl har krockat så sjunker de. Vad blir det för typ av samband här då? Många till många eller? Krockar och öppar. Ja, det kan väl vara fler än två. Det beror ju på liksom. Om det bara är två båtar som krockar så sjunker de. Ja, då skulle vi ha ett 1-1 samband där för att vi kan bara ha en krock och den är med en båt. Däremot om vi kan ha flera båtar som krockar med varandra på en gång och så sjunker de. Ja, då blir det ju annorlunda. Just. Något annat? Ja, nu har vi sett då ett exempel till. Nästa gång, jag tänkte inte börja på det idag då. Nästa gång ska vi få in det här med arv. Som att, har ni jobbat med objektorientering så känner ni igen det här med klasser som ärver varandra. Det kommer vi titta på nästa gång, för det har vi i diagrammen också. Men vi väntar med det till nästa gång. Så har ni ett handledningstillfälle om ni vill ha hjälp med labben på onsdag tror jag. Och vi har väl en föreläsning till den här veckan som vi träffas på. Okej, slut för idag.